Hej och trevlig söndags eftermiddag. Idag är det den 16 november. Visserligen är det ännu ganska lång tid kvar till julen. Men affärerna har ju börjat redan ställa ut julsaker. Så att lite kommer man att tänka på julen redan. Och så kommer man att tänka på julsånger som man sjöng i sin ungdom i skolan eller hörde i sin ungdom. Och nu har jag inte tänkt börja sjunga här, men jag har tänkt läsa upp orden till några julsånger som jag kommer ännu ganska väl ihåg. Julsånger som man hör i sin ungdom, kanske sjunger också, så överhuvudtaget sångtexter som man hör i sin ungdom, psalmer också, så fastnar väldigt starkt i minne. Så nu har jag tänkt läsa upp några ur minne, försöka åtminstone läsa upp några av de texten i några av de julsånger som jag kommer ihåg. Hej tomtegubbar, slå i glasen och låt oss lustiga vara. En liten tid vi lever här med mycket möda och stort besvär. Hej tomtegubbar, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Här karusellen som ska gå till kvällen. 10 för det stora, 5 för det små, skynda på, snart ska karusellen gå. Och sen är det lite, den här texten lite längre. Kanske jag måste ta lite stöd. Jag tar fram texten till den här sången på bildskärmen på datorn. Kanske jag måste ta lite stöd därifrån ibland. Vi ska titta hur det lyckas. Nu har vi ljus här i vårt hus. Julen är kommen, hopp, tralalala. Barnen i ring dansa omkring. Granen står så grön och grann i stugan. Granen står så grön och grann i stugan. Tralalala, lalalala, lalalala, lalalala. Kom lilla vän, kom nu igen. Dansa kring granen, hopp, tralalala. Syster och bror, pappa och mamma, alla går idag. Glädjen är stor, syster och bror. Mamma, pappa, mamma, alla går i dansen. Pappa, mamma, alla går i dansen. Tralala, lalalala, lalala, lalalala. Kom tagen sväng, klappar i mängd. Julbocken hämtat hopp, tralalala. Lutfisk och gröt, torta så söt. Får vi sedan när vi slutar dansa, tralalala, lalalala, lalalala, lalalala. Det här får jag nog lova ta en gång på nytt. Nu har vi ljus här i vårt hus, julen är kommen, hopp, tralalala. Barnen i ring dansa omkring. Granen står så grön och grann i stugan. Tralalala. Kom lilla vän, kom nu igen. Dansa kring granen, hopp, tralalala. Glädjen är stor, syster och bror. Syster och bror, pappa mamma alla går i dansen. Pappa mamma alla går i dansen. Tralalala. Den här strofen ska jag ta på nyt. Kom lilla vän, kom nu igen, dansa kring granen. Hopp tralalala, glädjen är stor, syster och bror. Syster och bror, pappa mamma alla går i dansen. Pappa mamma alla går i dansen. Tralalala. Kom tagen sväng, klappar i mängd, julbocken hämtar hopp, tralalala.
lutfisk och gröt, torta så söt, får vi sedan när vi slutar dansa, får vi sedan när vi slutar dansa. La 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 la. Det var den, det var lite besvärligt redan. Vi är musikanter, allt ifrån Skaraborg, vi är musikanter, allt ifrån Skaraborg. Och vi kan spela basfiol och flöjt, och vi kan spela basfiol och flöjt. En sockerbagare det bor i staden, han bakar kakor mest hela dagen. Han bakar stora, han bakar små, han bakar några med socker på. Och så en lite sån här lustigare sång vi ska titta på. Jag måste lite titta på orden också. Anders Perssons stuga heter den här sången. Den har inte vi sjungit i skolan, men den här hörde vi i ungdomen redan i radion. Och jag tyckte den var jättelustig. Anders Perssons stuga står i ljusan låga, alla ljusen brinner hoppsan. Anders Perssons stuga står i ljusan låga, alla ljusen brinner hoppsan. Hej och hoppsan, iga loppsan, alla ljusen brinner hoppsan. Hej hoppsan, iga loppsan, alla ljusen brinner hoppsan. Det var lustigt. Var det inte? Så nu väntar vi bara på julen. En dryg månad är det kvar ännu. Julen kommer i år också. Tålamod.